Hej! Välkommen ut i de vilda Roslagsskogarna. Det är höst och en ganska kärv höst. Det är stökigt i världen och inflation och stigande räntor. Så utan att älta för mycket om det så tänkte jag på det. Då vill man ju gärna kanske spara in lite på det man kan. Och då funderade jag på, behöver det vara så dyrt med friluftsliv? Det behöver det såklart inte. Jag tänkte att idag ska jag plocka fram en del grejer som är lite äldre grejer, prylar och testa det. Komma med lite tips tänkte jag också på. Man kan kanske spara någon krona sådär. Och så ska jag sova också i ett nytt tält jag har köpt. För 429 kronor. Ska se hur det går, hur det funkar, hur det står upp mot ett annat tält jag har som kostar lite mer. Så häng med! Först ska vi ut och hitta någon bra lägerplats. Här ute någonstans i vattnet kanske. Första spartips, kanske självklart för de flesta, men det är att skippa campingen. Gå ut och campa i den fria naturen istället. Jag kollade den närmaste campingen här på ön. 300 kronor sparar jag genom att utnyttja allemansrätten och campa ute i det fria ikväll. Andra tips, det är att furnista i närområdet, alltså där man bor. Jag gillar jättemycket att åka till fjällen, men det är klart det kostar några kronor oavsett om man tar bil eller tåg. Men man kan faktiskt oftast kliva ut ur dörren och antingen gå eller ta en buss och ganska snabbt komma ut i väldigt fin natur, praktiskt taget i hela Sverige. Är man osäker på vad man ska bege sig så ja, naturkartan var ett bra första tips. Det finns mycket bra forum och man kan leta sig till våra vandringsleder. Ofta fina, så att det finns mycket tips online. Eller ska man titta på YouTube och få tips. Det är bra också. Det är tips nummer 2. Frilufsa i närområdet. Ett tredje tips är att just leta fram saker man har liggande eller kolla om det är någon man känner som har saker liggande. Det här till exempel är min 20 plus år gamla haglöfsryggsäck som jag inte använt på 15 år i alla fall. Fungerar alldeles utmärkt. Den är lite tyngre ska jag säga än min andra, men bärsystemet är alldeles utmärkt. Den har en metallram, annars funkar den alldeles utmärkt. Superbra. Här har vi det som ska bli särskilt kul att testa. Det är köpt från ett finskt överskottsbolag, säljer gammal militärutrustning och annat. Det ska vara ett franskt kommandotält som har flera decennier på nacken men som ser rätt pikt ut. Vi ska testa att sätta upp det. Se hur det funkar. Ska vi testa så i det också. Spännande. 2 personer ska det vara. Listvikten är 3,4 kilo tror jag. Men då väger tältpinnar väldigt mycket. Man kan byta ut dem lite lätt. Jag ska visa. Vi kollar vad som är inuti först. Det finns tält. 2 tältpinnar. Aluminium. Tror jag. Lätta. Och så finns det de här tältpinnarna. De väger tror jag 800 gram eller någonting. Då tipsar de om för 80-90 spänn kunde man köpa de här lättvikts
tältpinnar istället. Och då sparar man ganska många gram. Då sparar man 850 gram, så då får man ner det på rimliga, ja, nästan 2,5 kilo. Ska vi testa att sätta upp det då? Det var som är upp vad som är här. En gång i alla fall. Och väldigt många tältpinnar. Lite oklart om de behövs med linor och tältpinnar, så att börjar sätta 4 sådär. Ja, det var någon snitsig sån här funktion för att spänna också. En uggla bara. Drar vi upp på andra sidan då. Se om det reser sig. Det är några flärpar här på. Det är liksom någonting som går ut lite på. Jag gissar att jag tänkte att det ska leda bort vatten. Ja, tältet är öppet, det ska bädda lite. Nästa tips i alla fall, och det kanske har framgått lite, och det ligger väldigt nära köp begagnat och låna, det är överskottsmaterial. Tältet då, franska kommandotältet, köpt från en finsk butik, men det finns bra svenska outletställen också. Röda Stjärnan, jag har väl en hel del till exempel på nätet. Men jag beställde inte bara tält här, utan för att jag skulle få det lite realistiskt och lite back to basics, så köpte jag ett klassiskt cellplastliggunderlag också. 129 kronor. Som jag tror jag ska testa, men jag gissar att det funkar alldeles utmärkt. Jag har ett litet knep också att ta till om det inte funkar. Det är ju viktigt nu när det börjar bli lite svalare ute. Skydda neråt, mycket kyla kommer därifrån. Så det tog jag med mig. Och sen tog jag med också mitt, apropå överskottsmaterial, och köpa lite tyngre men lite mer kanske prisvärt. Så jag med min gamla trotjänare Carinthia Defense 4. Då hör man ju nästan att den här är ju tänkt lite grann åt det militära hållet. Den har en komforttemperatur på -8 tror jag. Och den är väldigt sådär rejäl. En sak man kan göra, ett tips också, det är ju att ha dubbla sovsäckar på vintern. Då får man en väldigt bra effekt. Man får lager emellan också. Då kan man ju ta 2 betydligt billigare och varmare. Och när man sätter ihop dem så ofta får man en rejäl boost i värmen. Nej, tips. Om man får, då måste man ju ha tillstånd från markägaren och sådär. Men att, eller om det är ett nödläge och så här. Men man kan, behöver man isolering neråt så att granris under, det är riktigt, riktigt bra. Faktiskt, lägga ett lager under cellplastliggunderlaget så får man upp värmen ganska fort. Vi går ut lite här så ska väl vattnet ledas av här. Det är ju enkelduk. Så att intressant att se hur du klarar regn. Här har vi i alla fall lite mesh. Man kan ventilera utan att få in. Här är väl dubbelt då. Alltså. Det är mesh som man kan öppet ventilera. Nej. Ja. Ser fint och stort ut.
Ja, det ser fint ut. Någon form av, ja, man kan ventilera nere vid sidorna här. Kan man sitta med kardborreband så man kan få lite ventilation. Det är bra. Öppna upp det. Och så är det mesh där också. Det kan vara bra både på sommaren och på vintern. På sommaren när det är varmt och på vintern när man inte vill ha kondens. Så det är intressant. Det är 210 gånger 140 centimeter. Tips till med sovsäck, inte nämnde. Det här med liner kallas det, eller jag vet inte om det heter det. Men alltså att man har en liten påse inuti sovsäcken. Det är bra lättare att tvätta den också sen efteråt och sådär. Och dessutom får man väl upp den några grader i komforttemperatur. Så att det är schysst, tycker jag. Så. Jag vill kanske ha fötterna mot ingången så vi men gott om plats. Det är känslan. Se om det blir det när man sträcker ut sig också. Det är inte riktigt sitthöjd för mig. Så att jag får halvligga. Jag svårt att bedöma. Det är dags för lite käk. Här är min, för er som inte har sett den, min portabla eldstad. En sån behöver man inte ha. Däremot kan ett tips vara faktiskt att laga mat över öppen eld. Om man tycker att man inte riktigt är redo att satsa på ett friluftskök. Det finns massa god och trevlig mat man kan laga över öppen eld. Allt ifrån förstärkta pinnbröd kan vi göra med pinnbröd. Man kan baka in köttbullar till exempel. Men även, som jag tänkte göra ikväll, använda en sån här jägarpanna. En stekpanna som man lägger på elden. Kan man göra massa trevligt på, allt ifrån pannkaka till korv. Och jag tänkte ikväll steka på lite godsaker på den. Ja, det blir mörkt tidigt så här års. Det är ett bra tips om man vill vara lite ekonomiskt också. Det här är en IPA favorit som heter Apocalyptic Thunder Juice. En New England IPA. Det är klart, den kostar nästan 30 spänn. Det kan man tycka är lite orimligt. Så att man kan ju överväga om man istället då kanske ska ta en sån här trevlig vanlig Made in Sweden lager som den här Bright Premium nu heter. Jag tror den kostar 14 spänn istället, så det är halva priset. Då sparar man lite. Kan man ju fundera på vad man vill prioritera och så. Jag tar nog min Apocalyptic Thunder just nu. Det är bra matlagnings-IPA. Skål! Får jag laga lite käk då? Tänkte
steka lite, det blir lite mixed grill. Nej, det blir lite så här på besparingstema, så det blev lite det som fanns i kylskåpet. Lite champinjoner, lite bacon, lite morot, lite sötpotatis. Alltså jättefint att steka över elden. Så har jag med mig också ett ultralätt skärbräda. Skära i knät, det är en smart grej. Så det kör vi på. Min erfarenhet är att det är smart att skära ganska tunna bitar. Den här modellen är inte så stor så att det blir några bitar av varje. Lite grann sådär tror jag. Jag tror att de har med ganska mycket. Men några svampar. Några små tomater. Så. De små kan ligga i hela tror jag. Nu börjar det se fint ut. Lite mer yta på baconet bara. Lite svamp och sötpotatis och bacon och morötter. Och tomat. Tomat också. Ja, det behöver inte vara så mycket mer avancerat. Stekt i pannan, ät i pannan. Riktigt nice. Nästa tips i alla fall, när det börjar kylan krypa på lite grann, det är den gamla klassiska att klä sig lager på lager. Och det känner väl de flesta till säkert, som är lite intresserade av friluftsliv, att det kan man göra. Men det kan ju också vara tips, inte bara för att hålla värmen och för att skapa luftlager mellan flera olika lager av kläder, utan gör man det så då behöver man kanske inte heller köpa den där allra bästa dunjackan med den bästa dunet och så vidare, utan det funkar också. Ofta om man går igenom sin garderob så kan man ta ett extra lager med kläder istället för att ha det mest tekniska, mest senaste. Så det är också ett tips. Morgon från det franska kommandotältet. Här såg vi riktigt bra. Det har blåst lite i natt, så där friskat i trädtopparna, men det har stått på en pall bra. Lite lätt kondens, lite fuktigt, men det blir ju i alla tält. Jag har öppnat upp, haft öppet här nere och ventilerat på längst ner på sidorna. Jag hade kunnat öppna upp fronten också, eftersom det finns mesh-tält där. Ja, nu hade man kunnat sova helt öppet om det inte finns någon mygg sådär. Så att, som sagt, det är enkel duk, så att hur det står pall när det regnar vet jag inte riktigt ännu. Det har inte regnat något. Det är för sånt där man skulle vilja testa innan man går all in och tar med sig det här på någon längre tur. Men än så länge står det upp bra. Öppna upp lite här. Får man lite fin utsikt också. Kan vara en liten fördel. Havsutsikt faktiskt. Men nu är det dags att hoppa i. Jag pratade om sitthöjd igår. Jag är 198 cm då.
Eller 197,5 enligt mina barn. Och ja, jag kan sitta antingen genom att pressa upp duken eller med lite böjt huvud, så att det funkar ju. Okej, kanske inte sitter bekvämt så här under någon längre tid, men att jag kan sitta så här i alla fall om det inte regnar och klä på mig. Det underlättar ju, så man slipper göra det som vissa enmanstält och krypande. Jag ska säga gott om, det kanske syntes, gott om plats också hade man ju. Om man är en person, väldigt gott om plats. 2 normalstora funkar det definitivt för, skulle jag säga. Och ja, det här med att sova på sätplatsliggunderlag, det fungerade över förväntan, tycker jag också faktiskt. Så väldigt gott på rygg. Lite träsmak i höfterna när man försöker ligga på sidan. Det är kanske lite olika hur man är skapt. Men det funkade sådär för mig, kände jag. Så. Men vissa gillar inte det och andra är säkert har bättre förspänt. Ja, min sovsäck fungerade alldeles utmärkt. Det var inte så jättekallt i natt. Jag vet faktiskt inte hur många grader, men det skulle förvåna mig om det var svalare än 5-6. Så att, det var varmt och gott i den. Nu börjar det kännas som att det är dags för lite kaffe, tror jag. Så där, då har jag fått lite kaffe här på morgonen. Och då tänkte jag mata på med nästa tips om hur man kan hålla nere kostnader lite när man är ute i skog och mark och på fjäll. Jag har gärna med frystorkat. Det är praktiskt och bra och lätt. Ett tips som jag ofta får är att man ska torka själv mat. Jag tänkte, ska jag börja göra? Nu med elpriserna är väl lite mindre attraktivt kanske, men det är klart man kan leta. Ibland finns det på rea, då kan man köpa på sig för lite billigare pris. Den här kan finnas ibland. Lite billigare vet jag sådär, men de kostar ändå, om man tur kostar de 50, 70 billigt, 100 är väl ganska normalt nu tror jag. Och då vet jag knappt, de kanske har dragit iväg också ännu mer. Men om man tittar runt i butiken, och det var väl lite tipset. Allting egentligen som ligger ute och inte är i frysen så här, kan man ju fundera på om det kan vara någonting. Det här är någonting som jag brukar med ibland att göra. Det här är ju frystorkat. En slags pasta som finns på ÖB. Finns i 3 sorter och kostar under 20 spänn. Den kan man inte, tror jag, tillverka i påsen om man inte låter den stå väldigt länge, utan det är en sån här som man bör koka upp då, så det tar lite längre tid sådär. Men sen också att man kan titta bland andra saker. Det finns till exempel tomatsoppa med pasta. Kan med ibland. Det är populärt bland barnen. Kan man förstärka med lite nudlar eller snabbmakaroner. Så här vegetarisk köttfärssås, bolognese, tomatpasta sådär. Letar man runt lite så finns det även lite lättare grejer alltså som man kan ta med sig. Det var tips nummer 9 tror jag faktiskt. Jag tror jag skulle försöka komma upp i 10 så att jag har ett kvar. Ett sista tips då är prisvärd underhållning. Det behöver knappast sägas kanske. Det finns så mycket man kan hitta på ute i naturen. Särskilt om man är man flera så kan man ju, och nu tänker jag lite mer om det barn med sådär, att man slipper den här dyra underhållningen i form av maskiner och paddor och telefoner, utan här kan man räcka
kurragömma, leta växter, blommor, spana på djur inte minst. Spela kort är en klassiker. Eller här har jag illustrerat med ett litet 3-i-rad-spel som man kan bygga lite lätt med kottar och stenar. Har jag gjort här, lite pinnar. Det finns massa sådana kul grejer att hitta på. 3 i rad i all ära, men är man själv inte det jättekul. Och vill man lyxa till det lite då och trötta på fåglarna, så varför inte då plocka med en klassiker i underhållningslådan. Boken. Det är svårslaget. Sitta framför elden med en god bok. Ja, så där, då har jag packat ihop prylarna efter en härlig liten tur i närområdet. Tycker att prylarna som jag grävde fram i förrådet och köpte till en billig peng funkar riktigt bra faktiskt. Man tycker att man uppgraderar sig och att man skaffar det bästa, vassaste, men det funkar väldigt bra även med det som funkade för 10 eller 20 år sedan. Så att det är lite kul, lite mysigt att komma ut på en hösttur. Kul att ni ville hänga med. Jag har låtit tältet stå ute en natt extra och en halv dag, och det har regnat rätt mycket. Jag ska titta in och se om man kan få i alla fall en liten bild av hur det har klarat sig. Ja, imponerande bra faktiskt. Det är lite vatten som har kommit in i ventilationen. Eventuellt skulle man kunna dra ut flärparna på utsidan för att det skulle komma bort lite bättre. Så det har kommit lite vatten på kanterna där. Man hade kunnat stängt om man hade varit här inne när det regnat som mest och ventilerat uppe vid nockarna istället. Annars har det klarat sig jättebra. Det känns alltså, det kommer inte in något vatten här. Det här är vattentätt. På gott och ont. Kanske inte andas jättebra då. Eller ja, då andas det väl knappt. Men ett jättebra betyg ska jag säga för ett tält för 429 kronor. Ska se om jag kan testa det någon mer gång live också. Lite tuffare förhållanden. Nu gick jag hem till familjen över den här natten. Jag var bara ute en natt den här gången. Men jag återvände och kollade, så att ja, plus för det här som jag då har köpt själv, ska man säga i sådana här sammanhang. Jag är inte någon sponsrad av Varusläcke eller vad de heter. Men jag ska lägga en länk i alla fall till det här tältet, för att det vill man testa på camping eller behöver något lite slit och släng eller på landet eller ja, 17. Det funkar ändå. Bra grejer. Tummen upp. Can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city, let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty.